oftast genom att skjuta ner plan. Wait, what? Ska vi mot A? Tydligen. Hur många tror du åker upp mot byn? Alla. Massor med folk, för du kan stå där och skjuta ner. Men det är en liten by där nere också vid ån. Ja, ja, det är jag, men jo. Det är bättre att stå. Okej, 200 poäng, så ingen up tier, inte down tier heller. KV1 då? Mid tier, ja. KV1 är, antar jag. Ja, det är den jag har. Jag har 20 free repairs, så vi köper det. Ja, de har försvunnit för länge sedan hos mig. Ja, jo, men du har haft den ett tag. Ja, det år, ett par år. Där borta är ni. Ska vi köra till A? Ja, vi kör till A. Det är fucking hövist. Vi möter jänka, britter och fransmän. Ah, okej. En kompis där nu. Ja, så. Soup soldier. Det där var en dum idé att köra så nära mig, minnen. Han svängde in framför mig, men han svängde in på mig. Ah, sorry. Alldeles för nära. Jag tittade bakåt. Åh, vad parallellt. Åh, vi kör så snyggt parallellt. Egentligen finns det ju formationer och grejer. Detta är en formation. Ja, men inte... Vi har T-34-57. Den är 4,3. Ja. Så jag tror det är den som är topp. This map sucks ass at this BR. Okej. Säg inte allt i chatten. Du stängde ju av chatten, sa du. Nej, den är på igen. Okej. Okay. Just det, du har bytt färger också på kartan, va? Eller hur, Jenny? Ja. Yeah. Och namnen, vad har du för färger nu? Ja, nu börjar det. Rosa. Rättviskod är blåa. Ja. Och motståndslaget är gröna. Varför motståndarna är gröna? Ja, Magnus. Nu börjar det. If I wanted to drive for a fucking error, I'd play GTA. Det är de som är anledningen till att vi har såna jävla tråkiga banor. Jag ska faktiskt skriva. Är det bra, Lanne? Ingen ställer sig i byn. Nej, ingen av våra. Ja, vi hinner väl inte in på A, antar jag. Nej. Så vi vänder upp lite, rätar upp oss och... Jag tänkte med vi kunde ställa oss där i byn där nere. Vi kör. Nej, jag tänkte den där vägen här framme. Som går från mitten av stora byn till... Det var en M4 som dödade en puma. That poor bastard. Yep. Jag blev träffad. Där är en här framme. Stämt honom. Nej, jag ser honom. Är det en M14, Daniel? Är det en M14? Ja, vänta. Jag har inte rangen. 400 meter. Från mig. Ja. Det... Ser jag någonting här inne också? Vad fan? Ja, M4 utslagen i alla fall. Ja, M14 står kvar där och tar skott efter skott. Det är heavy mot heavy här. Är där inne? Okej, okay, han har flyttat sig. Det är en här. Ja, det är tre stycken där nere. De har en sån naturlig liten kulle där. Ja, det är en precis här bakom. Han kommer här nu. Ja. Fan, tror han vägen nu då? Ah, jag tappar honom. Fuck you too. Det är raketer och rörarna. Det är två M14 där nere, Danne. Ja, men jag är T-14, sidan om dig. Sorry. Jag har bara två i mitt kuk kvar. Ja, där är en... Calliope också. Eller Calliope eller vad fan man kallar den. Jag vet inte heller. Nej, det är ingen fara. Ingen fara. Ah, fuck min mitt. Jaha, vänta. Jag var inte laddad. Kan du laga dig? Nej, det är lugnt, Fucking hell! Det här var intressant. Det var en hård skriv vi håller i alla fall. Fire! Än så länge. Jag ser inte så skit. Jag ser inte ett skit då. Nej, jag ser knappt någonting heller. Åh, vad det går sakta att ladda om. Åh, jag
vi träff på någonting. Ja, jag träffade innan också. Jag har snart slut på armen, jag har 10 skott kvar. Jag har 22, så det är lugnt. Jag har väldigt seg omladdning. Du kan få låna lite skott av mig om du vill. Do it! Ja tack, gärna. Om det hade gått så. I think that was a hit! Fire! De tog min gunner. Måste vara lite längre än 450 där. Lite längre. Jag tror det är på 500. Nu kommer Calliope in igång. Ja, vad fan är det? Där är den. Där är en jävel här bakom. Jag mejar ner på hans raket och med kulsprutan. Nu reparerar han igen, jag kan inte använda dem på ett tag. Det är bara skjuta med kulsprutan på raketerna. Jag fick någonting i alla fall på en gång. Shit, jag missade också. Jag ligger på första plats. Du fick honom. Jag ligger på första plats med ett kill för att jag har fått så många träffar på mig. Jag har bara tankat skott. Jag ska köra in och ställa mig i kappen så att jag kan få mer ammo. Ja, helt kommer rätt. Jag på nu. Varför stod jag inte där från början? Ja. Vi är så nära. Jag kan lika bra köra fram. Jag har nog bara 2 i kvot kvar här så... Och jag har bara 17 skott kvar dessutom så... Jag får en träffa. Fan är Calliope in. Där. Nej, jag studsade på Calliope in. Jag träffade honom. Nej! Fan, jag är nästan in ju. Fuck sake. Vad de skjuter mig. Mer crew, ja tack. Shit, vad jag bara tar stryk här. Ja, jag står bakom dig, inte inne i kappen, så jag kan inte få en ny crew member. Sätt igång min repair-grej. Jag putter in dig då. Ja, nej. Jag har min repair igång. Nej, men inte den, din tow. Tow? Ja. Så ska jag... Fan också, vänta lite. Okej. Jag brinner. Ja. Jag lagar precis. Jag kan inte köra heller. Jag dog. Jag reparerar. Men jävlar vad jag tog stryk. Med Jack tror jag. Ja, det gör du rätt i. Men jag är så skadad så inte klot. Jag ligger på första plats med en kill. För att jag har bara tagit så många smällar. Jag ligger på andra plats med ett kill. Nu börjar de smoka. Jag lagade dig, styr färdig. Så jag står fan till det planet för dig. Jag fick en träff. Tack så mycket Jenny. Så här har du din chans att få 6 repairs. Ja, jag vet det. Fan vad jag älskar KV1 alltså. Ja, den är bäst. Var är de någonstans? De har backat. Åh, där nej. Jag ser Calliope. Ja, jag skjuter på hans... Vänta, jag ska se om jag kan göra något här. Jag ska se om jag kan ta den. Nej, han har kört fan också. Ja. Okej, det var ett fin flyg. Vad fan tog det planet vägen? Jag vet inte. Jag tar 334 nu. Jag tar 334. Nej, jag tar... Jag tar Tisma. Jag kommer med flyg nu. Ta du 334, Janne, så kommer jag med flyg. Danne, han täcker flyg. Ja, jag är där nu. Okej. Danne täcker inte mig. Nej. Där är 2 flyg. 3 flyg. Jag brinner. Säg ingenting. Ja. Vi hade oss så länge. Nu är det 3 flyg. Är där folk på A? Eller är folk runt A i alla fall?
Jag hoppas vi vinner den här. Den här var chockerande rolig, den här tänker jag lägga upp på nätet. Bara för att den var så rolig. Ja, bara för att det var så bizarrt att sitta och bara ta stryk så. Fan också. Ja. Vi gör det här då. Fan, jag släppte dem alldeles för snett, de bomberna. Jag fick hits på dem och nu är jag död när som helst. Men, vi vinner ju fan denna matchen. Ja. Hur fan gör det? Åh, oh, det här flyget gör ont! Åh, aj, aj, aj! Det där gör ont! Aj, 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 aj! Åh! Jag bara skjuter. Yay! Yay! Det här var helt sjukt. Först i laget med en kill. Ja, det där var kul. Jag har aldrig kommit sjua med bara fyra hits. Det är helt galet detta. Jag hade en kill, en assist, en crit, sex hits. Och kom fyra. Jag hade 26 hits.